I den här inspelningen samtalar Lunds universitetsmoderator Anna Nilsson Hammar med Mattias Wallagård om samspelet mellan människa och teknik i samtidens och framtidens virtuella världar. Nu så, det känns att det är eftermiddag här verkligen, både i huvudet och i stämningen här. Men nu är klockan 4 och jag heter Anna Nilsson Hammar ska jag säga. Och jag står här med Mattias Wallagård som är docent i arbetsmiljöteknik vid Lunds tekniska högskola. Och Mattias han har tillsammans med Joakim Eriksson och Günther Atche skrivit den här boken på studentlitteratur som heter Virtual Reality, en introduktion. Och vi ska prata här idag om VR som illusion eller verklighet. Kul att ha dig här. Tack så jättemycket. Välkommen. Du arbetar ju själv med virtual reality och så kallad interaktionsdesign. Men det är ju väldigt tydligt i den här boken då som jag tycker är otroligt intressant faktiskt och verkligen rekommenderar alla att läsa. Om att VR är en sorts praktik som förenar olika forskningsfält och forskningsinriktningar. Så jag undrar om du skulle vilja börja med att berätta lite om de här olika delarna som går in, forskningsdelarna som går in i VR som fält. Ja, precis. Man skulle ju kunna attackera VR-området på ett många olika sätt. Man kan ju gräva ner sig i datorgrafiken, hur producerar vi det som faktiskt syns på skärmen. Men det vi försökt göra det är att börja med att en användare bestämmer sig för att göra någonting. Man gör en rörelse. Datorsystemet plockar upp det här med viss sorts teknik. Det kallas tracking. Just det. Datorn simulerar med hjälp av, och sen producerar någonting med hjälp av datorgrafik. Plus ljud, ibland även känsel-output. Och sen ska man på något sätt skicka det här till användarens känselsinnen som då uppfattar någonting nytt och bestämmer sig för att göra någonting nytt. Och så börjar den här loopen om igen, så att säga. Och vi har fokuserat väldigt mycket på att täcka alla delar av den här loopen och inte bara gräva ner oss på ett ställe, kan man säga. Ja, just det. Precis. Och då är ni från både det här arbetsmiljöteknik då, men även från andra... Även andra ämnen och discipliner går in ja, i den här... Ja, vi lånar ju frikostigt från kognitionsvetenskap, om man säger så. Mm. Men även från alltså interaktionsdesignsområdet som du nämnde innan. Hur utformar man användargränssnitt som folk faktiskt begriper sig på? För virtual reality, det är ju en väldigt ny teknik. Och att, har man bara vana vid att använda en telefon eller en dator och sen tar man på sig de här och man begriper ingenting. Hur ska vi utforma användargränssnitt som gör de här användbara på riktigt? Mm. Det är sånt som jag intresserar mig för. Otroligt spännande. Och det som också kommer fram väldigt bra i den här boken tycker jag är ju att den här för tillämpningen och användandet av VR så ligger det också en krävs ju också en väldigt hög förståelse för hur människor funkar och hur människan funkar. Mm-hmm. Och att det här är på många sätt en bok som handlar lika mycket om människans sinnen och förmåga att uppfatta verkligheten som om tekniken egentligen bakom detta. Men jag undrar om du skulle vilja gå in lite mer på det här. Vad är det vi behöver veta om människan för att förstå VR? Där är mycket som är involverat. Vi var inne på det här med de olika sinnena och med öronen och ögonen. Och här är liksom massa olika väldigt specifika saker här. Ja, nej men precis. En sak är ju att på 80- och 90-talet när VR-tekniken började komma smygande in i folks medvetande så då trodde man väldigt mycket på att för att man ska få en upplevelse av att vara på en annan plats så behöver vi täcka alla sinnenas input på ett extremt realistiskt sätt. Det var så man resonerade, baserat på det man visste då om hur människans sinnen funkar och så. Mm. Idag vet vi mycket mer om hur vi processar information. Till exempel så är det väldigt lätt att lura hjärnan. Ja. Det finns till exempel något som heter rubber hand illusion som går ut på att man kan lura hjärnan att tro att en gummihand är del av den egna kroppen. Och de här illusionerna kan man använda VR också. Mm. På ett väldigt, väldigt fiffigt sätt. Mm. Så allting måste inte vara 100% realistiskt. Och det är en av de poängerna som vi försöker driva i boken. Att man kan komma väldigt långt om man vet knepen och hur man ska lura hjärnan att uppfatta saker och ting på ett visst sätt. Och vad är det då som samspelar här för att lura hjärnan? Ja, till exempel om man tänker sig att man placerar en användare i en väldigt realistisk naturmiljö. Mm. Där man kan gå runt i skog och ängar och till och med gå ner i vattnet och få en upplevelse av att bada. Om man då rent visuellt upplever det som så realistiskt och hör då givetvis vattendjur också, då kan man alltså lura hjärnan att tro
att man är där så pass mycket att de andra sinnena börjar liksom plocka upp den här känslan och oh, det känns lite kallt om benen, gör inte det? Men det finns ju ingenting, du sitter i ett rum, du sitter på en stol i ett rum med 20 grader varmt, men ändå så får du känsla av att du har kallt vatten på benen. Och det är ju då två sinnen som lite grann drar med ytterligare sinnen och skapar såna här illusioner. Och det kan man ju då utnyttja till sin fördel på olika sätt. Just det, precis. Så man behöver inte stänka vatten i ansiktet på folk som man gjort såna här. Man skulle kunna göra det också för att få ytterligare förstärka då upplevelsen. Precis. Absolut. Ja. Jag tänkte på det här var egentligen en fråga om vilka begrepp vi använder här. För här är ju många begrepp som är i svang i den här boken kan man väl säga. Och det är både virtual reality, men det pratas också om augmented reality. Mm-hmm. Hur det förhåller sig till 3D. Man kanske till och med går in på det här med XR. Ja, precis. Det finns liksom både en begreppsanvändning och en sorts historik som är kopplad till den begreppsanvändningen. Skulle du vilja säga lite mer om den här fascinerande utvecklingen? Ja, det man kan säga är väl att det är en väldig begreppsförbistring just nu och det är massa förkortningar som svävar omkring där ute. Vi har VR, AR, XR, MR och så vidare och så vidare. Men det vi försöker få fram i boken är väl att idag kan vi prata om virtual reality och augmented reality och till viss del använda det här extended reality, XR, som ett samlande begrepp. Det är så vi ser på saken, för att försöka göra det lite lättare för läsaren att navigera i den här djungeln av olika förkortningar. Precis, och vad är det för skillnad mellan de här? Vad är det för skillnad mellan augmented reality och virtual reality? I virtual reality så vill du ju försöka stänga ute verkligheten, till exempel med sådana här glasögon. Med augmented reality så vill du blanda verkligheten med datorgenererade innehåll, som till exempel det vi brukar plocka fram som ett exempel som alla förstår direkt, det är Pokémon Go, som kanske vissa yngre åskådare har spelat någon gång, där man då ser små Pokémon-monster som hoppar omkring i kamerabilden. Så att, precis. Ja. Det talas i den här boken också om ett begrepp som är immersion, alltså som att det är en väldigt viktig del i detta. Mm. Kan du förklara lite vad det är? Går ut på? Ja, även där finns det lite begreppsförvisning kan man säga. Immersion inom dataspelsbranschen, då menar man just den här känslan av att vara inne i spelet, att omslutas av det som händer i spelet och verkligen känna att man är del av handlingen. Mm. I VR-världen så menar vi att immersion, det är en egenskap hos tekniken som gör att man eventuellt kan uppleva att vara del av den här virtuella upplevelsen. Mm. Att immersion kan potentiellt leda till presence. Vi pratar om presence, närvaro. Men det behöver inte göra det. För det finns massa andra aspekter som påverkar hur man faktiskt upplever den här virtuella miljön. Kanske är det att du vill helt enkelt inte tro på det här. Det är alldeles för overkligt. Så att du aktivt motarbetar upplevelsen. Och då kommer du såklart känna dig mindre närvarande i den. Det kan man ju behöva göra ibland. Ja, jo, absolut. Det talas ju också, det finns många aspekter av det här med VR, men det finns också många tillämpningar och många områden där VR kan användas och vara till nytta. Skulle du vilja berätta lite om olika sätt att använda den här tekniken? Ja, absolut. Till exempel i pandemitider så upptäckte man att sitta framför Zoom och jobba hela dagarna, 8 timmar om dagen, kanske inte funkar jättebra i längden. Då började vi, var min grupp på Lunds universitet som började prova att jobba i virtual reality, vilket låter absolut skrattretande. Och det var det också till en början. Men när man väl kommer in i det här sättet att jobba, och man upptäcker att man kan använda whiteboards, man kan skriva på tavlan tillsammans, man kan till och med dricka en kopp kaffe tillsammans i VR, vilket också låter ytterst fånigt, men som ändå på något sätt fångar den här symboliska upplevelsen av att göra någonting tillsammans med sina kollegor. Det funkar faktiskt ganska bra. Och det är ju någonting som de stora techbolagen satsar stenhårt på. Till exempel Meta då, för detta Facebook, som pumpar in hur mycket pengar som helst i att det här ska bli nästa stora grej. Microsoft, bara för att nämna några. Just det, ett sätt att umgås genom virtual reality då. Ja, precis. Umgås och arbeta. Precis. Man tänker sig väl att båda sakerna ska kunna ske där på något sätt. Precis. Mm. Jag tänker att det kopplat till det här, även om det finns väldigt mycket tillämpbarhet, men det finns kanske också
ett motstånd, både ett motstånd och en nyfikenhet mot och inför VR. Så jag tänkte att vi skulle prata lite om det, och så ska vi också prata om varför Burlöv kan sägas vara en kommun i framkant. Okej. Ja. Kör den. Vilken vill du börja med? Burlöv eller? Vi kan börja med det här eller motståndet. Vi tar motståndet först. Okej. Ja, jag vet inte om någon var lyssnat på Simon Stålenhag nyss möjligtvis, men i hans bok Electric State, han sa det själv, det är bland det mest dystopiska han har gjort. Där råkar ju såna här VR-headset spela en viktig roll som säkert många av er känner till. Och det är väl lite intressant att just VR där symboliserar någonting dystopiskt. Och jag tror ju att han faktiskt är någonting på spåren där. För om man tänker efter, vilka är det då som gör de här headseten, som vill att det ska bli någonting, vill attrahera användare, subventionera den här tekniken, säljer den jättebilligt för att folk ska bara använda den, samlar in vår data, gör Gud vet vad med den och så vidare och så vidare. Man kan lätt bli konspiratorisk och dystopisk. Det håller jag med om. Detta. Ja. Jag tycker det, och jag är inte bara teknikoptimist, jag kan vara ganska orolig över det här också. Mm. Hur påverkar det mottagandet så att säga av de lösningar som ni då serverar via din forskning och via liksom ert arbete? Jo, då kommer vi in på Burlöv. Ja, du vaknar Bengt. Burlöv. Burlöv är här. Ja. Massa Burlövsbor här, vad roligt. Jo, men där försöker vi få in virtual reality i äldreomsorgen. För det har man ju sett att genom att byta miljö, att komma in i en, vi pratade om virtuella naturmiljöer förut, att uppleva en virtuell naturmiljö kanske bara en kvart i veckan kan ha goda effekter på hälsan, påverka sömn, påverka stressnivåer etc. etc. Kanske i bästa fall kan man dra ner på medicinering också. Det finns viss forskning som pekar åt det här hållet. Men då blir det lite där dystopiska igen. Okej, ska vi ha en äldreomsorg där liksom, ja, Berit, så varsågod. Nu ska jag gå och göra någonting annat här borta och sen kommer tillbaka 2 timmar senare. Det är ju inte det man vill se, utan man vill att det ska komma in i äldreomsorgen på ett helt annat sätt. Till exempel att man ser att det är ett nytt sätt att jobba med personcentrerad vård på riktigt. Att man genom tekniken lär känna personerna och att de delar med sig av minnen som väcks till liv när de använder virtual reality och så vidare. Och så vidare. Så att det kanske låter enkelt. För in VR i äldreomsorgen, lös massa problem. Men det är inte riktigt lika enkelt som man tror. Nej. Det finns massa problem att lösa. Ja. Ja. Men ni är involverade i projekt för att faktiskt få det här att funka och sätta igång ett användande. Ja, det är precis. Hur har det gått då? Har det gått i Burlöv? Än så länge går det bra. Ja. Vi började förra veckan på riktigt kan man säga. Och hittills har vi inte ställt till med några katastrofer. Ja. Men det är ju alltid så med ny teknik i alla sektorer att det är en inkörsfas. Det är inte bara liksom plug and play och så funkar det. Utan och så måste man ju ha personalen med på båten. Precis. Det är väl kanske det svåraste av allt. Ja, det var den stora utmaningen här. Ja, det är absolut. Absolut. Mm. Ja, men det kanske. Ja. Man kan också fundera kring det här med liksom att det finns olika typer av etiska, vi har varit inne på det här, att det finns olika typer av etiska problematiker som är behäftade med VR. Mm. Men kanske också rent rumsliga problem så att säga. Här är, och problem för människan. Hur upplever människan själv att liksom utsättas för den här väldigt starka illusionen som man kanske kan gå ut ur men kanske inte klarar att gå ut ur så att säga. Finns det liksom någon... Ja, där kan man ju verkligen problematisera om man tittar på... Alltså jag hänger på rätt mycket Facebookgrupper där folk gör allt möjligt med VR. Om man tittar då på hur tonåringar börjar använda sådana här VR-headset och går in i olika virtuella världar som ibland kallas The Metaverse, lite sådär överslätande, som någon slags samlingsnamn för alla de här världarna, och ser hur de tar den här tekniken till sig och använder på olika sätt. Då kan jag känna mig som en 80-årig gammal stöt när jag ser hur de tänker. För där är det i princip att man kan lära känna varandra i VR, man kan bli ett par i VR och så vidare och så vidare. Och då uppstår det massa sådana här spännande frågor tycker jag. Men det är bara egentligen att vi är lite för gamla, eller? Det är vi nog har så. Inte riktigt, det är nog så. Vi kan inte riktigt parera. Vi har inte fattat grejen. Nej, liksom. Nej det är väldigt tydligt här. Det finns lite olika tidsskikt och olika generationer som har helt olika erfarenheter och inställning till
virtual reality i världen. Ja, ja. Och därmed var våra 20 minuter över. Oj, det gick väldigt fort. Tack för att ni har lyssnat. Och så ska jag också bara säga att Mattias bok, titta där, den är upplagd på disken här och finns att köpa här i montern. Halva priset, Bengt. Ja.